vi kan väl gå vidare till att du faktiskt har tagit ett SM-guld. Ja. Du gjorde det 2009 och det, vilket sätt du gjorde det på. Ja. Hur, det var ju surrealistiskt för alla att du kommer in och avgör. Man var ju nästan i chocktillstånd. Det såg ju du också ut att vara efter att du gjort målet. Hur har du tanken? Ja, jag vet. Det där har många sagt till mig. Att, men det kanske är offside. Där i. Nej, nej. Utan det var... Eller jag var säkert lite chockad också. Men jag tänkte... Ja, jag tänkte att nu är det klart. Nu har vi vunnit SM-guld. De kommer aldrig göra två mål på 5 minuter och så. Men var det är alla, tänkte jag. Alltså jag trodde alla skulle komma. Att vi skulle liksom stå och kramas där ett tag. Men det var ju bara 3-4 stycken som kom. Alla sprang liksom åt olika håll. Kenny Pavey sprang till Stare och du vet. Det var så jag tänkte. Jag vet vilken bild du syftar på. Det syns på tv. Och alla tror att jag är helt chockad för att jag har gjort mål. Det var inte riktigt så faktiskt. Men det måste vara på något sätt en väldigt överraskande moment för dig att känna att nu har jag avgjort SM-guldet här. Jag har tagit SM-guld med AIK i min, vad blev det nu ändå? Elfte säsong. Måste man räkna igen här. Det är ju helt sjukt. Kände du då att okej, jag är nog en legend i den här klubben? Nej, man tänker aldrig så. Nej, det känner jag. Det är inte Donner Tjernström att tänka så. Men... Nej. Men det var ju... Ja, det var mest efteråt. Eller när jag hade gjort det här året så kände jag en enorm lättnad mest. Det var den starkaste känslan jag hade efteråt och under de sista 5 minuterna i matchen. Att nu är det klart. Det var ingen sån där. Jag var lycklig på alla sätt, men den starkaste känslan var lättnad, minns jag. Så där, att man kunde bara gå och njuta i flera dagar efteråt. Men det är ju också just sannolikheten att det blir en sån avgörande match. Är ju helt sjukt egentligen. Nej, men det var ju sagolikt. Ja. Göteborg mot AIK i en helt avgörande match. I den sista omgången i Allsvenskan och det är ettan och tvåan. Och det skiljer 2 poäng. Och Trotjänaren går in och avgör. Ja, i och för sig. Men det var ju en bonus att jag gjorde mål. Det viktiga var ju att vi vann SM-guld. Det var ju det jag ville uppleva. Sen var det skitkul att jag fick sätta den sista spiken i kistan så att säga. Men... Jag hade varit lika glad om det hade blivit 1-1. Det hade ju räckt också. Ditt enda skott på mål den säsongen. Ja, just det. Det var det. Ja, det hade jag glömt bort. Men jag vet att det var mitt första mål sedan 2006. Bra timing på den om inte annat. Ja, precis. Men det var så här att du fortsatte ju i AIK. Du slutade ju inte där. Många tänkte sig väl kanske att Daniel slutade efter den här säsongen. Och framförallt när man tar ett SM-guld. Så att säga, sluta på topp. Men det var aldrig aktuellt för dig att sluta efter 2009. Nej, det var det inte. Av några anledningar. Jag minns att jag hade förlängt mitt kontrakt med 1 år. Dagen innan vi åkte ner till Göteborg. Inför den sista matchen. Så det var redan bestämt att jag skulle fortsätta 1 år till. Åtminstone nu. Men visst, det är många som har sagt till mig. Du skulle ha slutat då. Men jag hade ingen lust att sluta då. Jag kände mig inte slut på något sätt. Jag kände att jag hade mer att ge. Ångrar du det när du klev in i 2010? Nej. Skall premiär mot Mjällby och sen så gick det som gick i 2010. Nej, jag ångrar inte alls att jag stannade kvar. Absolut inte. Jag hade ångrat om jag hade slutat, tror jag. Kärleken till sporten och kärleken till AIK som gjorde att du fortsatte? Ja, så kan man väl uttrycka det. Och så även om man är 35 så betyder... Alltså, jag kände mig inte gammal i kroppen och sådär. Jag brukar tänka så här, ja, men sen när jag är gammal då kanske jag ångrar att man inte fortsätter så länge man kan. Så länge man håller och så länge man hänger med på träningar och på match. Men facit hand så vart det ju bra till slut i alla fall. Vi klarade oss kvar 2010 med Alex Miller. Hur var den säsongen för er? För där var det verkligen rulljans och mycket. Det började med att komma och ta oss och sen så vart det ju århundradets magplask för AIK kan man väl säga. Ja, det var lite så här hybris. Ja, kom och ta oss och sådär. Det är lite hybris. Jag gillar det också. Det är roligt ju.
alltså 2010 var inte roligt, det var inte så jag menade. Det var ju, vi fick ju en dålig start. Och sen fortsatte det bara och strula. Vi gjorde några få bra matcher den säsongen, vill jag minnas. Men på det stora hela så var det ju, ja, vi hade ju, det var ju tur att Bangura kom, känns det som. På slutet där. Det utvecklade sig för det bästa senare, 2011-2012, och även nu har ju varit bra år. Om vi går upp till nästa stora höjdpunkt kanske när vi går vidare i Europa League. Att du återigen skulle få uppleva ytterligare en europeisk turnering med AIK. Det, hur var det att gå vidare där? För att många supportrar beskriver en euforisk glädje som var i höjd med ett SM-guld nästan. Ja, det var stort. Ja. Det är skitkul. Även fast jag spelar ju inte speciellt mycket. Så det är ändå kul att få vara med om det. Givetvis. Så är det ju. Och det gick ju bra. Vi spelar ju bra. Riktigt bra. Och sen så har vi ju, du har till och med genomlevt en hel arena och klivit in i en ny era på Friends här. Hur var det att säga hej då till Råsunda fotbollsstadion? Det var jobbigt. Vemodigt, och jag gick förbi, eller jag var förbi där bara för ett par veckor sedan, och det är ju nästan helt borta nu. Det känns ju helt sjukt. Men Råsunda, det var, alltså, det är många som har växt upp på Råsunda, att man har varit där hela sitt liv, och det har inte jag. Så jag vet, det är säkert många som känner känslor som inte jag känner. Men för mig som har varit 14 säsonger där, så var det ju, är det ju jobbigt, och var jobbigt. Det var ju den historien som fanns där. Det hade ju en själ på något sätt. Alla som har, man vet ju, alla som har spelat, alla som har varit där. Och, ja, det var jobbigt. Men så är det. Vi behövde en ny arena, och den här arenan är jättefin. Och så sitter vi här och så väntar vi in din sista match. Någonsin i AIK. Ja. Vad är ditt drömscenario för lördagens match? Det är väl att vi leder matchen med 3-0. Och så får jag spela sista 25-30. Och kanske göra ditt sista års andra spel. Ja, om man ska drömma så, ja visst. Om jag gjorde ett mål, det vore ju grymt också. Daniel Tjernström, då får väl tacka, inte bara för mig utan för alla supportrar, för helt fantastiska säsonger. Vilken sjuk bergochdalbana det har varit. Är det något speciellt du vill säga till supporterna innan vi avslutar? Ja, det är imorgon jag ska säga farväl och så där och tacka. Men för er som inte kan gå på matchen så vill jag tacka för de här åren. Det har varit en ära för mig att spela AIK så länge. Och som jag sa i början av intervjun, så det som gör AIK störst, det är ni. Och tack ska ni ha. Och tack själv, Daniel. Tack. Så.